Nere. Ja. Det kommer antagligen massa danor och sånt, eller så här. Det går bra. Radon. Ja, det var kul. Good morning, or is it only morning, motherfucker? How are we feeling, dude? I'm feeling awesome. I'm feeling great. I'm feeling amazing, amazing, amazing. Nu står vi här utanför Mölndals hotell, Mölndalsbro. Klockan 7:30 på morgonen och drar en liten slapp här och listar till Håkan Hellström dänga. Ja, men får du hjälmen på dig bak och framför då? Tjena! Här är vi! Allt bra? Jo då. Kalle vaken. Ja. Tjena i hjärtat. This is our grandfather's old penis. Hur har det gått idag då? Very good, very good. I'm very satisfied with the boys and everything went perfect. I got the chance to see Anders' ass at one point and Carl doing the helicopter with his dick and yeah, what Nick did, which I can't even tell you.